vad är det här? Det är inte öga. Ta i lite va? Ja, det är svårt alltså. Vinkla ner mycket lite. Ja, jag vinklar den så jag får sitta lite så här. Det blir perfekt. Inga isstubbar hade jag, ingen vän vid min sida, men isen skön, så vackert för mig. Ville ringa min mamma och berätta att man kunde gå från Bergsambra strand förbi Hageparken på vattnet. Men jag hade inga pengar på mobilen, så jag blev lämnad till mig själv och min sköra vän. Så vackra. Jag vandrade och vandrade och vandrade. Vandrade och vandrade och vandrade. Sen när jag kom hem till mitt rum och satt på tiden, hade jag några som varit ute på isen. Inga isstubbar hade de, men en vän vid sin sida. Och isen sjön, så vacker. Men hellre det än söt och sliskig, så att man får ho, ho, ho. Jag vandrade och vandrade och vandrade. Vandrade.